heter Maria och jag är designchef här på Duro. Idag står jag här med vår kollektionsbok Gammelsvenska. Och det är ju så att den första gammelsvenska kollektionen kom ut 1960. Och med dess har det med jämna mellanrum kommit en gammelsvenska kollektionsbok från Duro. Gammelsvenska innehåller alltid tapeter som är noggrant uppritade från originaltapeter från olika tider. Just den här kollektionsboken, som är vår senaste, innehåller tapeter från 1700-talet fram till 1930 ungefär. Och nu tänkte jag att vi ska ta och kika på några av mina favoriter i den här.